Det brukar vara så han svarar att han inte känner till saker. Och jag skulle kunna i och för sig tänka mig också att det är så inom Sverigedemokraterna, men även i andra partier, att man håller obekväma uppgifter så långt från partiledaren som möjligt, just för att han ska kunna säga då att jag känner inte till det här. Men det är klart att omfattningen och vissa konkreta frågor kan man ju utgå ifrån att han känner till. Till exempel föreställer jag mig att det här med förskingringen, Anders Forsberg, bör han väl ha fått information om i ett tidigt skede. Mm. Hur tycker du att han hanterar skandaler? Hur har han gjort det historiskt? Ja, det är ju bara att konstatera då, som vi just nämnde, att väljarstödet har inte rasat, och på så sätt så kan man ju konstatera då att han hanterar ju den här typen av problem på det sätt som går att göra för honom, helt enkelt, utan att tappa ansiktet. Han hänvisar nedåt i organisationen och säger att han inte vet så mycket. Och när det gäller då personer som Erik Almqvist och andra som har anklagats för rasistiska uttalanden och så vidare, så har han ju själv sagt att där ska råda nolltolerans. Mm. Och Hanna Wijk, efter det här meddelandet som hon kom med nu på morgonen, så blir hon då den tredje SD-kvinnan som lämnar riksdagsgruppen. Hur extremt är det? Ja, det är inte så många politiska vildar i Sverige, så att de politiska vildar som vi har haft på senare tid har varit Sverigedemokrater också. William Petzell, som nu mera är avliden, lämnade redan 2011. Och sen är det då Margareta Larsson, som för övrigt är Jimmy Åkessons svärmor, som är politisk vilde. Och nu i våras så lämnade, eller så blev Anna Hagvall också politisk vilde. Så att det är vanligare i Sverigedemokraterna än i andra partier. Likadant gäller ute i de kommunala församlingarna. Där är både tomma stolar ett sverigedemokratiskt fenomen, men också de politiska vildarna i stor utsträckning är sverigedemokrater. Mm, och om du ska förklara det för alla som tittar nu då, Helena, att man blir en politisk vilde, vad innebär det rent konkret? Ja, det innebär ju att man sitter kvar på sin post då, och att man men däremot inte är bunden av partiet i omröstningar och så vidare, utan man får rösta efter eget huvud och blir ju då en riskfaktor för övriga partier, naturligtvis.